Chefen säger åt dig att du måste jobba övertid ikväll. Igen. Du får heller ingen övertidsersättning. Det går inte, säger chefen. Du blir orolig. Hyran ska betalas och det känns som du knappt har råd med mat. Du känner dig redan helt utsliten och huvudet börjar snurra. Du går in på toaletten och spyr, men du vågar inte sjukskriva dig för du hörde en vän berätta att en kollega fick sluta på jobbet på grund av att den sjukskrev sig. Du tvättar ansiktet med vatten och ser dig själv i spegeln. Måste det vara så här? Vad är det som avgör makten på arbetsplatsen? Ska det endast vara ägaren till företaget som bestämmer helt efter egen vilja? Är detta en naturlag, som gravitationen eller soluppgången? Något som inte går att förändra? Hur kan vi som arbetare få mer inflytande över våra egna liv och villkor? Nu ska vi prata om de 5 fackliga värnen. Det är ämnen och områden som facken och dess medlemmar har ringat in som extra viktiga för att du som anställd ska kunna ha rimliga löner och avtal på jobbet. Först och främst måste det sägas att man ska inte kunna få sparken från jobbet bara för att man är sjuk. Är man orolig för sina villkor på jobbet och mår allmänt dåligt så måste man såklart prata med facket eller med en kollega som är fackligt förtroendevald. Om man mår dåligt på jobbet så är det förmodligen något som är fel. Magkänsla brukar oftast ha rätt. Men nu ska vi zooma ut lite och prata lite övergripande om facket och våra villkor. Det finns något som kallas för de 5 värnen. Dessa värn är väldigt viktiga för arbetarens villkor. De 5 fackliga värnen är full sysselsättning, aktiv arbetsmarknadspolitik, hög a-kassa, ett starkt anställningsskydd och rikstäckande kollektivavtal. Men vad betyder det då? Ja, full sysselsättning handlar om att alla i ett land ska kunna ha ett jobb att gå till. Om det finns många arbetslösa som skulle kunna ta ditt jobb och chefen vet om det, så är du väldigt utbytbar. Om det knappt finns något utan arbete och många företag söker personer att anställa, så är det ett bättre förhandlingsläge för arbetare. Detta har facket tydligt sett genom Sveriges historia. Men hur kan man påverka arbetslösheten som fackförbund? Det facken gjorde i slutet av 1800-talet var att man startade ett politiskt parti. Sveriges socialdemokratiska arbetarparti, SAP. När partiet startades 1889 så var det med en stor majoritet personer från fackföreningsrörelsen som satt med. Arbetare hade inte rösträtt på den här tiden och man förstod att man med politiska medel måste styra ekonomin för att undvika massarbetslöshet. Detta görs genom att staten investerar i utbildning, allmän välfärd, bostadsbyggande och infrastrukturer som vägar. 1921 fick vi allmän och lika rösträtt i Sverige. Män och kvinnor kunde nu gå och välja vilka partier som skulle företräda dem i valet. Under 1900-talet så har facken krävt och partiet levererat det andra fackliga värnet. Aktiv arbetsmarknadspolitik. Det handlar om att staten går in med bland annat utbildningssatsningar och stöd så att personer ska kunna få en anställning. Till exempel kan det vara att en industri läggs ner på en ort. Då har vi massor med personer utan jobb. Om staten går in med pengar så att personer kan utbilda sig till andra yrken eller flytta till annan ort, så kan ekonomin fungera bättre och arbetslösheten kan hållas lägre. Det tredje värnet handlar om vad det låter som. En hög a-kassa. Det är viktigt att ens personliga ekonomi ska fungera när arbetare måste gå från jobbet. De kan då betala hyran och fortfarande ha råd med mat. Om vi inte har en hög a-kassa så kommer det snabbt bli att personerna blir desperata, vill ha ett nytt jobb och nöjer sig nästan med vilken lön och vilka villkor som helst. Egentligen kan man säga att a-kassans syfte är att hålla lönenivån hög för alla som har ett arbete och se till att arbeten inte budas ut för skräplöner. Det fjärde värnet.
säger att ett starkt anställningsskydd är viktigt så att vi ska kunna kräva den lön och de villkor vi har rätt till på jobbet. Utan rädsla för att vi ska bli av med vår anställning. Om arbetare vet att de inte är välkomna tillbaka till jobbet så fort de påpekar fel och brister så kommer färre att våga kräva det de har rätt till. Vem skulle inte våga ta på sig ett fackligt uppdrag och vara obekväm om den visste att den får sparken? Det sista fackliga värnet, rikstäckande kollektivavtal, handlar om att vi som fackförening måste se till att alla företag i hela Sverige har ett kollektivavtal och att så många som möjligt är med i facket. Det är även viktigt att kollektivavtalen följs. Då kan inte företag konkurrera ut varandra genom att ge sina arbetare lägre lön och sämre villkor. De måste istället konkurrera med bra affärsidéer och effektivt företagande. Då slipper arbetare bli tvingade att ta nya jobb med sämre lön och villkor. I Sverige idag arbetar uppemot 90% av alla anställda på företag med kollektivavtal. Alla seriösa företag har tecknat kollektivavtal. Samtliga fackliga värn handlar om att hålla uppe lönenivåerna och villkoren i ett land genom att inte låta arbetare konkurrera mellan varandra om jobben. Där den som kan gå med på en lägre lön och sämre villkor för jobbet. Det här har också kallats för det fackliga löftet, som går så här. Vi lovar och försäkrar att aldrig någonsin under några omständigheter arbeta på sämre villkor eller till lägre lön än det vi nu lovat varandra. Vi lovar varandra detta i den djupa insikten om att vi alla håller detta löfte, så måste arbetsgivaren uppfylla våra krav. Så, därför är det viktigt att du ser till att både du och dina kollegor är med i facket och att ni kräver det ni har rätt till. Det påverkar oss alla. Mycket i den här världen avgörs av politik. Men facket är inte ett politiskt parti och vissa tycker till och med att facket inte borde hålla på med politisk påverkan. Fackföreningsrörelsen är av den åsikten att vi måste lägga mycket tid och resurser på det här, just eftersom det avgör våra villkor och vår trygghet. Varför inte? Arbetsgivarna har alltid gjort det. Den organisation som företräder företagen i Sverige, Svensk Näringsliv, lägger till exempel 800 miljoner kronor i att påverka politiskt varje år. Till arbetsgivarnas fördel såklart. Du måste inte engagera dig politiskt bara för att du är med i facket. Men du måste förstå varför facket också försöker påverka politiken.